uppgift 8. Ange alla funktioner som har egenskaper att f av x är lika med f' av x. I eran formelblad så har ni den här. F av x är lika med e upphöjt till x. F' x, det är också e upphöjt till x. Så kan ni skriva det. Det är redan okej. Så kan ni skriva den funktionen. Men det ska vara alla funktioner. Så det betyder att det inte bara den. Det finns en till. Till exempel f av x är lika med. Om vi har en konstant här. A. E upphöjt till x. F prim x för den är lika med. A. E upphöjt till x. Så ni kan skriva här. F av x är lika med. E upphöjt till x. Och f av x är lika med a e upphöjt till x. Ni har ju i er en formelblad den här f av x är lika med a e upphöjt till kx. Ser ni att f' av x här blir inte lika a k e upphöjt till kx blir det. De blir inte lika. Så länge att exponenten, alltså exponenten är 1x, alltså 1x, 1x där, 1x, 1x, då blir det lika. Jag vill bara påpeka det.